foto Johan LF BLDBYR en Björklövens Adam Werner som var utlånat från Färjestad Hockey 27 mars 2018 klockan 7.36. Lånet cirkusen kommer få ett slut. Hockeyallsvenskans 14 lag har nu nått en överenskommelse att begränsa lån från SHL. De hockeyallsvenska klubbarna vill inte uppfattas som farmarklubbar till SHL, meddelar ligan i ett pressmeddelande. Det har varit en enda stor lånekarusell i hockeyallsvenskan under säsongen. Bara sedan årsskiftet har 52 spelare lånats in eller ut ur klubbarna. Till nästa säsong blir det andra bullar. Vill inte vara en farmarliga i lördags gick Tingsryds ordförande, Johan Blomster, ut på Twitter och avslöjade att samtliga 14 klubbar i ligan hade skrivit under ett avtal där spelarlån begränsas till max 2 utespelare och en målvakt per säsong. Går hockeyallsvenskan själva ut med nyheten på sin hemsida och staplar upp flera orsaker till överenskommelsen. De hockeyallsvenska klubbarna vill bygga egna spelarprofiler som stannar i hockeyallsvenskan under lång tid. Inlånade spelare från SHL-klubbar bygger inte samma attraktivitet som egna spelarprodukter och såväl sponsorer som supportrar uppskattar egna spelarprodukter. De hockeyallsvenska klubbarna vill inte uppfattas som farmarklubbar till SHL. När Sportbladet talade med SHLs vd Jörgen Lindgren i lördags var Hockeypumpen starkt kritisk till beslutet. Vi får se hur våra klubbar, SHL, agerar. Om vi i så fall lånar ut spelare överhuvudtaget, sa han då. För målvaktärna gäller att en och samma SHL-målvakt kan lånas in vid maximalt 2 tillfällen under säsongen. Exempel: en och samma SHL-målvakt kan vara i en hockeyallsvensk klubb vid 2 tillfällen under säsongen. Till exempel 10 matcher i oktober och 5 matcher i januari. För utespelarna gäller att maximalt 2 SHL-utespelare kan lånas in vid 2 tillfällen under säsongen. Scenario 1: spelare 1 och spelare 2 kan vara i en hockeyallsvensk klubb vid varsitt tillfälle under säsongen. Scenario 2: spelare 1 kan vara i en hockeyallsvensk klubb vid 2 tillfällen under en säsong, till exempel 10 matcher i oktober och 5 matcher i januari. Undantag från ovanstående gäller om någon hockeyallsvensk klubb vid ett och samma tillfälle får mer än en spelare uttagen till landslagsspel. Under sådana omständigheter äger klubben möjlighet att låna in ersättningsspelare från SHL-klubb som ersätter klubbens landslagsspelare nummer 2 och uppåt. Källa: hockeyallsvenskan.se. Hockeymania med Sportbladet. Hela vårens slutspel, kval, nyheter. Silly här. Hittar du guiderna till SHL-slutspelet, herrar, SDHL-slutspelet, kvalet till SHL, kvalet till hockeyallsvenskan. Här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i hockeyallsvenskan, lagen i SDHL. Här läser du alla artiklar om varje SHL-lag: Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71, Karlskrona, Linköping, Luleå, Malmö, Mora, Rögle, Skellefteå, Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i hockeyallsvenskan: AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik. Se kvalet till hockeyallsvenskan på Sportbladet 00 2827 mars 2018 klockan 7.36.